Och välkomna till episod 4 av Kalmar Career Mode, Road to Glory Career Mode, vad ni vill kalla det, Career Mode. Förra episoden såg ni att vi gick vidare i Svenska Cupen. Jag tänkte ju att vi skulle spela semifinalen också, men som vi ser så kom inte den förrän efter ligamatcherna, så jag valde att bryta avsnittet efter kvartsfinalen. Som var väldigt spännande och vi vann ju i 91. Förlåt, nu spoilar jag om ni inte har sett för tredje avsnittet. Men i alla fall, vi vann 4-3 mot Djurgården. Väldigt spännande match. Gå och titta på det avsnittet för den matchen var helt insane. Men ja, som i alla fall, som jag sa i alla fall, så har vi Svenska Cupen. Semifinal då mot Norrköping. Och sen så har vi två ligamatcher. Jag tror vi kommer spela, eller jag kommer spela den första matchen, simulera den andra och spela cupmatchen. Jag tror att det är ungefär 3 matcher per episod. Jag kommer hålla liksom framöver nu när det inte är någon transferfönster eller så. För att komma framåt så kommer jag nog spela 2, simulera en, kanske spela en, simulera 2. Ja, första matchen då mot Östersund. Jag kommer gå in och göra den här presskonferensen. Jag rekommenderar att ni gör den också för att det hjälper bara lagmoralen. Och det är bara att säga att de är bra hela tiden. Även om det går dåligt. Vilket jag tycker är lite tråkigt för att det är ganska overkligt. Eller det är liksom orealistiskt att säga att de gjorde det bra. Även om vi förlorade liksom 5-0 och vi säger att de gjorde det bra så blir de ändå gladare. De har gjort det bättre på Football Manager där man kan säga, där man ska säga, om de har gjort det dåligt ska man säga det till dem för att de vill höra det liksom, så att, men här, säg bara det bästa, det som är snällast till de liksom spelarna, för det hjälper alltid med moralen och det här, så att även om det kanske är lite overkligt, så att, men vi hoppar rakt in i första allsvenska matchen då, och laget ser ut så här. Inga förändringar utan vi kör rakt in. Okej, okay, då är första allsvenska matchen igång. Och som sagt, det var mot Östersund. Så Blair Turgott får möta sitt gamla lag direkt. Frågan är om de har köpt någon ny striker. Det vet jag faktiskt inte. Eller om de spelar med den striken som de hade, reservstriken. Vi ser där Jensen försöker ta sig framåt. Blir kapad av Mensiro, så frispark till oss. Men jag vet inte riktigt vad tycker ni är ett rimligt mål att vi ska hamna i allsvenskan. Jag tänker ändå Kalmar hamnade i 6:a i verkligheten förra säsongen. Som vi ser Blair Turgott här kommer, oh, bra skott faktiskt. Ja, de hamnar väl 6:a tror jag, eller 7:a. Jag skulle säga att det här laget som vi har nu är bättre en del laget. Vi har gjort några riktigt bra signing. Vi har Isaksson. Och nu ser vi Blair Turgott kommer inte runt. Så jag skulle säga absolut topp. Övre halvan tycker jag absolut. Vi borde kunna hamna. Vårt försvar kanske är lite sämre. Med tanke på att de har tappat Douglas Bergqvist och Peter Johansson. Och även Hägg Johansson, målvakten. Så att försvaret är väl lite sämre. Vi har kanske inte gjort lika starka förvärvningar, nyförvärv som liksom de som de byter ut. Men framåt tycker jag vi är väldigt väldigt starka med Blair Turgott och Isaksson och Jensen och Berg såklart. Så jag tycker vi ändå siktar på, ja men över 6:a då. Vi försöker slå Kalmars förra årets placering genom att komma, ja men 5:a, Europaspel kanske. Men det är bara att hamna så bra som möjligt så att vi förmodligen kan få ett nytt jobb. Förhoppningsvis utomlands. Men vi ser här Carl Gustafsson kommer till läge. Men med det sagt så är ju Östersund ett bottenlag. Så jag tycker vi ska vinna den här matchen och hittills har vi haft väldigt bra chanser. Jag tror de spelar med en fembackslinje. Jag kan ha fel, men... Vi ser Isaksson, oj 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 vilket avslut. Han visar ju sin klass. Jag vet inte om ni hann se det innan matchen, så
när vi gick igenom startelvan så var ju, har han gått upp till 73 rating redan. Han är förmodligen en av de högst ratade i hela allsvenskan. Jag såg också, jag fick ju en kommentar på första videon. Också att jag sa att det hade varit kul att ha med Isaksson till varje lag vi spelar i. Det kan bli svårt. Beroende på hur stort kliv vi tar så kan han vara för dyr helt enkelt. Han är 17 år och 73 ratad. Jag vet inte riktigt hur mycket han är värd, men säg att vi går kanske till, och nu blir det farligt anfall för Östersund, men det är bra från våra målvakt. Säg att vi går kanske till ett mittenlag i Holland eller någonting. Då har vi kanske inte råd att köpa en spelare för 10 miljoner eller liksom 10 miljoner euro. Så att vi får se, vi kommer inte köpa han igen, om vi säger så. Vi kommer se han efter Kalmar, så hoppas jag verkligen på att vi kan köpa honom. Om inte till laget efter, kanske laget efter det ändå. Så att vi får se hur pass bra han blir. Han kanske blir alldeles för bra, kommer vi aldrig ha råd med honom. Men uff, vi ser Östersund kommer med ett farligt anfall här. Baptist. Ja, men så det är i alla fall mina tankar runt Isaksson. När vi ser här nu Hörberg som vi funderade på att köpa. Som la hörnan där. McGovern. Berg, Gustafsson. Hittar ut den till Isaksson. Isaksson inte till. Oh, Berg, fin löpning. Och nu kommer vi. Berg viker in, avslutar. Mål. 2-0. En bra kontring, en Blair Turgott och Berg. Jättefint. Men vad jag skulle säga var att vi har i alla fall, eller jag har scoutat mycket spelare i Norge och Danmark och i Sverige också. Och det är verkligen en mittfältare vi behöver. Romario såg ju nu hade gått ner till 63 rating precis innan matchen. Så att det är ju inte speciellt bra. Och det var väldigt viktig brytning av McGovern där. Nej, så det är verkligen en mittfältare vi behöver. Och jag har några alternativ, men det är långt kvar till transferfönstret så att vi kan ta det då. Och vi får inlägg och det är 3-0. Blair Turgott får göra sitt andra mål för matchen. Nu har jag gjort 4 mål på 2 matcher. Har verkligen hittat formen. Han gjorde också assist till första målet i den här matchen. Så att väldigt, väldigt bra. Men Östersund är ju inte ett så bra lag. De åkte ju ur i verkligheten. Och vi ska ju vinna den här matchen om vi vill hamna över halvan av allsvenskan. Vi får en hörna från det där galna skottet. Blair Turgott kan ha gjort hattrick i första halvlek, det gjorde han inte. Men första halvlek är slut och vi leder 3-0. Väldigt stabilt. Östersund har haft någon chans, men annars har det varit oss för det mesta. Jag tror jag kommer göra någon byte faktiskt. På tal om det också, med Romario-grejen som vi snackade om tidigare. Frågan är om man inte ska byta position på Netabyte tillbaka till CM. Han kan spela där utan att få minus rating, så kanske inte. För han är ju högre ratad än Romario. Schaumann, jag vet inte om han kan spela där. Ja, han får ingen minus. Så att... Men han har också 38 försvar, så att... Kanske inte. Men ett av Baj får i alla fall gå in och spela där. Och Sjöstedt får komma in istället för Sätra. Så vi har 2 byten. Vi leder ju ganska komfortabelt. Så jag tänker vi kan byta lite. Rotera. Inför Degerfors-matchen. Och sen också Norrköping-semifinalen. Oh, det är bra. Oh, jag går bort med glidtacklingen. Men det är en jättedålig pass från deras ytterback, tror jag det. Så vi kan ta den igen. Alho upp till Netabay, till Berg. Berg lägger den på Blair Turgott. Gör hattrick faktiskt. Vi kör ju över Östersund i den här matchen. Ja. Schysst debut för honom i Allsvenskan. Eller inte debut, han har ju spelat i Östersund innan, så att han har ju spelat i Allsvenskan. Men för Kalmars
göra hattrick i debuten. Är inte dåligt. Framför hemmafansen också. De kommer vara väldigt nöjda med honom förhoppningsvis. Tar den till Binaku. Binaku till Netabay. Hittar den rakt igenom helt öppet för Berg. Berg passar den till Gustafsson. Gustafsson skjuter. Och det är 5-0. Jag vet inte riktigt vad som händer i den här matchen. Men det känns som att alla målchanser vi får gör vi mål på helt enkelt. Det är jätteuselt försvar från Östersund. Målvaktsingripandet också, går också ifrågasätta. Men ja, 5-0 i debuten, eller ja, i allsvenskan, första allsvenska matchen. Isaksson gör det bra fram till Blair Turgott, som passar ut den till Isaksson igen, så viker in själv. Netabay skjuter. Ah, dåligt skott. Men jag tror vi kommer göra ett till byte. Vi kommer att ta in Schaumann, för jag tror inte han har spelat. Så vi kommer ta in honom istället för Berg och göra om han till en COM. Vi får se hur han är som spelare. Jag tror inte han har kommit in någonting än. Berg har gjort en bra match. Så att vi roterar lite, som sagt, inför Degerfors-matchen och, men speciellt Norrköpings-matchen. Östersund, ska de få en sista chans? Jag är galen och springer ut med målvakten och de får ett mål. Väldigt dumt av mig. Men jag trodde han skulle hinna. Så de får göra ett mål. Men jag vet inte, var kommer målvakten ifrån? Vi kollar på reprisen lite fort. Jag är väldigt undrar. Vad händer här? Jag tror här. Här börjar jag kanske trycka på Y-knappen. Han tar ju en rejäl om. Han gör ju inte lätt för sig själv. Men ja, ja. 5-1. Lite onödigt kanske. Hade varit skönt att hålla nollan. Men vi vinner 5-1 i alla fall. Ganska lätt match. Men vi hoppar in i Degerfors-matchen. Eller ja, vi ser med det här fram till den. Okej, så då är vi framme vid Degerfors-matchen. Och som jag sa så kommer vi simulera den här. Jag såg att Gustafsson är trött, så vi kommer byta ut han och spela Netabay istället. Vi kommer också spela Sjöstedt istället för McGoven. Och vi kommer spela Lindahl istället för Jensen. Och det här är för att vi har ju som sagt snart match mot Norrköping i kuppen, och jag tycker det är det viktiga. Vi ser att de ställer upp en 3-4-3. Men vi snabbt simulerar matchen och hoppas på vinst eller oavgjort. Okej, oavgjord. Vi får ta den. Borta simulering. Vi gjorde första målet, de gjorde andra och tredje målet. Djurdjic gjorde båda dem och sen gjorde vi mål i åttonde från Isaksson. Men vi simulerar fram till Norrköpingsmatchen och spelar den. Yes, så då är vi framme vid Norrköpingsmatchen. Och som vi såg som vi ser här i andra semifinalen, så var det alltså Östersund mot Elfsborg, och Elfsborg vann 1-0. Så vi kommer möta Elfsborg i finalen om vi vinner den här matchen. Igen kommer hoppa in i presskonferensen bara för att höja moralen. Ibland så går den inte upp om man säger ja, det är väl det värsta som, de, eller det sämsta som kan hända är att de inte går upp. Om du liksom är sur, då går det alltid ner. Men ibland så går den inte alltid upp. Där gick den upp på sista, så det är bra. Men använd bara inte de här som att man är arg, för det hjälper aldrig någonsin. Men här ser vi att det är lite trötta ben i truppen. Så jag tror faktiskt att vi kommer spela Israelsson istället för Romario. Ja, det kommer vi få göra. Men de andra får starta. Och vi ser också att det är några i deras lag som är trötta. De ställer upp med en fembackslinje. De har ju Adegbenero. Jag vet inte hur man säger hans namn. Han i alla fall, han var ju väldigt bra förra säsongen. Vann väl skytteligan, tror jag, i Allsvenskan.
Så han får vi verkligen se upp för han är ju väldigt, väldigt bra. Okej, då kör vi. Vi har hemmaplan igen faktiskt. Det är väldigt trevligt. Så vi ska se här om vi kan vinna den här matchen. Norrköping. Nej, jag missar tacklingen och får fram den till Björk. Björk har den. Nej, den går ju tillbaka till Levi, till Björk och det blir mål. Ah, vilket tråkigt mål. Vilket skitmål. Väldigt, väldigt tråkigt mål. Kommer här. Där borde jag brutit bollen. Där borde jag också ha brutit bollen och det blir någon glidtackling. Nej, det var dåligt mål. 1-0 till Norrköping. Och nu gäller det att vi steppar upp och gör ett mål. Alltså Gustafsson, Isaksson. Isaksson. Nej, vad dåligt av Berg. Bra, bra, bra av Israelsson eller inte. För jag blockerar den men den studsar tillbaka till dem som att det här heter FIFA och det är sånt som händer. Det finns ingen anledning att bryta bollarna för att den studsar tillbaka till dem och de gör 2-0. Det är så tråkigt. Det är väldigt mycket så tycker jag på FIFA 22. Att man bryter. Antingen att man missar brytningen lite och så studsar den tillbaka till dem. Eller att man bara faktiskt bryter den. Men den studsar bara tillbaka till dem. Vilket är väldigt tråkigt. Men så nu ligger vi alltså under med 2-0. Vi får en frispark där. Dålig tackling från deras spelare. Jag tror inte han får ut den. Det är så mycket försvar med deras fembackslinje. Det är svårt att hitta igenom Berg. Och så en bra brytning från Wahlqvist. Tillbaka till Sam. Och där första halvlek. En väldigt dålig halvlek från oss faktiskt. Förmodligen den sämsta på alla matcher som vi spelat. Som vi ser här, vi har haft ett enda skott liksom. Vi har verkligen inte fått det att funka. Jag tror vi måste göra byten. Jag ska se här på prestationer vem det är som gör sämst. Jag tycker, ja, Jensen och Isaksson tycker jag har gjort väldigt dåligt. Men Jensen står ju ut att han har haft det tufft. Jag vet inte om han har gjort något poäng ens än. Men vi kommer i alla fall ta ut honom. Och vi kommer ta in Netabay på vänsterkant. Nej, vi kommer byta Netabay. Kör han på högern. Sen kommer vi faktiskt ändra lite här. Vi kommer dra ner bredden lite. Jag tror att det kommer gynna yttrarna. För jag tycker de verkligen har försvunnit den här matchen. Kom där till Berg. Kom igen. Kom igen. Berg. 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 Vänder om. Vänder om. Får inte iväg skottet. Ja, det är en otrolig insats från deras mittbackar också. De har gjort knappt ett enda fel. Israelsson. Få fram den nu, lite yta här, Gustafsson, Netabay. Netabay löper själv, försöker hitta över den till Berg. Berg skjuter. Får den rakt på mål. Väldigt synd, men vi har haft mer chanser nu än vi har haft på typ hela första halvleken. Så att ytterbacken missar tacklingen från Netabay. Sam får fram den till Björk och Björk gör 3-0. Det var nog spiken i kistan. Jag vet inte, jag går bort mig rejält. Känner mig lite pressad nu och jag har mål. Vi kör press vid dålig mottagning. Eller vid dålig bollmottagning. Och så kör vi snabba framspel. Och frågan är om vi tar bort smyg bakom backlinjen på dem. Och sen tror jag vi tar in Sjöstedt istället för Sätra. För han är väldigt trött nu och seg. Det här ska ju vara en rejäl comeback om vi lyckas, men det ser tungt ut nu. Försöker med en tackling. Det är lite desperat här. Försöker gå framåt, hitta fram bollen och de gör 4-0. Jag vet inte vad som händer. Det känns som allt de gör blir mål. Varenda pass går fram och allting. Det är väldigt tufft nu. Och jag försöker också satsa väldigt hårt framåt. Bakåt och då blir det lättare att göra mål också. Blair Turgott får inte ens fram en vanlig pass liksom. Med deras lag, jag såg inte vem. Isaksson till Berg. Lägger inte Gustafsson. Gustafsson skjuter. Jättedåligt avslut. Men det ser ut som att det blir 4-0 tyvärr. Väldigt, väldigt tråkigt. Det var
en väldigt svår match. De var väldigt bra. Låg väldigt lågt med sin fembackslinje. Otroligt svårt. De har väldigt bra spelare framåt också, så att ingen skam i att förlora mot dem. Men vi kan se, vi får inte ens, jag vet inte hur han kan blåsa av där. Men egentligen spelar ingen roll. Vi förlorar 4-0 tyvärr och åker ur cupen tyvärr. Ingen final för oss. Och det är där vi kommer, eller jag kommer avsluta episoden också. Tack för att ni har kollat. Tråkigt slut. Elfsborg mot Norrköping blir alltså i finalen. Har ni gillat videon, tryck så fall på tummen upp. Prenumerera. Kommentera någonting kul. Ja, Spotify-länken, hemsidan finns där nere. Ha det bra. Hej då.